Hej, mitt namn är Tobias Värja och jag är en tämligen nytillträdd kyrkomusiker här i Eriksbergskyrkan i Uppsala. Jag har haft förmånen att börja arbeta här under ett orgelbygge och idag kom äntligen orgeln hit. Den kommer att byggas upp under en månads tid. Under den perioden kommer vi ha gudstjänstfirande och annan verksamhet som vanligtvis är i kyrkan i vår församlingssal här bredvid. Orgeln kommer att invigas på påsk och fram tills pingst kommer vi ha mycket roliga musiksatsningar med orgeln. Så håll utkik i annonseringarna och varmt välkommen att se och höra på vår nya orgel.